Magnus Pöjer vid ett stolpskott ifrån där. Det var nära tredje perioden. Ja, verkligen. Vi hade ett till. Jag tror Oliver sköt den i stolpen. Vi har mycket chanser idag som vi borde ha satt. I alla fall någon. Och en del känslor där ute också. Hur var det att spela då? Ja, det är mycket känslor mot finnarna. Det är det alltid. Det var ju final idag så vi var väl de bättre lagen den här turneringen tycker jag. Tycker vi skulle vunnit idag, men det tycker man ju alltid. De spelar bra, de spelar tight. De väntade lite på våra misstag och vi gjorde lite misstag ibland också. Så ja, vi ska cleana upp lite. Tycker du att det funkar i er kedja då? Kedjan har gått bra. Vi gillar varandra, vi gillar att spela med varandra. Vi vinner mycket dueller och så här. Vi måste bara få in lite påsar. Det är ju stolpar och missa puck och den kommer inte på rätt ställen, så vi måste vara lite mer desperata och vara lite bättre och sätta in några puckar då blir det bra. Känns det att sätta punkt för Sweden Hockey Games nu då och dra ner till Köpenhamn? Ja visst, det var rätt viktigt för jag snackade med några andra från USA också och spelat på stor rink, fått några matcher. Det var rätt skönt att få känna på matcher, riktiga matcher på stor rink. Det är en stor skillnad, så nej, det var skönt. Nu är vi taggade.